Rosita, cómate. Hörrni, har ni jobbat lite mer på den här tapeten? Ja. Man kan inte tro att ni har varit ute 10 timmar idag. Nej, kan man inte tro. Hej på dig. Det här är typ A. Som har lite vitt på bröstet där. Och så är det hane B, det här. Ja, nu är hane B. Det är storhanen. Hur härlig som helst. Fortfarande hane B som håller på att röja runt och sen är det tik A. Så han sprang omkull. Nu är det en som har hälsar på Chabo. Tiki B som var hälsa på Chabo. Och så är det hane A, det här.
Hon har väldigt rundad skalle, mycket markerat stor. Och är den som är mest framåt just nu, eller i alla fall den som